Ja, där har vi då en värsta. Nu ska jag smaka först. Jag hade förberett här någon slags poetisk utläggning. Där både det ena och det andra skulle inrymmas, halva världslitteraturen och världsromantiken. Men jag kan inte säga någonting, för att det där var blask och inget. Blask. Påminner om någonting? Blask. 1-5 har vi ju. 1 är det lägsta, så givetvis ska blasket ha det blasket vi tjänar, en 1. Ja, det här är då Mariestad. Den är ju mera... Ja, svensk. Ja. Det är mer svensk än den tyska blasket Färdenys. Jag tycker mycket om Mariestad, den vanliga så att säga. Den här sorten har jag då lyckligt nog klarat mig utan. Och nu så ska jag smaka den här. Skål på det. Det här är ju precis samma blask som det vi drack innan. Det var det att svenskarna är bättre på att fylla ett intet med ett intet. Och betyget blir ju ett poäng. Och så ett halvt avdrag för att de har försökt att sminka detta intet med ett intet. Jävla dålig sminkning. Och nu ska jag göra sminkning överhuvudtaget. Ett halvt poäng. Ja, hörrni, då var den här sista då. Det är ju så här då, ska man ju, innan jag tar den här sista så ska jag tillägga det här. Det här är då utifrån att jag då i den månaden nu dricker öl. Jag är inte tjust i alkohol överhuvudtaget, jag använder det som medicinering själv. Ångest, det är bättre än en sobril. Ta ändå sig lite sprit. Det framkallar ångesten som många, men vi tar den alltså bort ångesten på. Ja, det här var ju bäst. Samma sak som de här två första, bara jävligt äcklig. Bäst var uff! Bort. Inga poäng alls. Men det vill jag tacka för öltestet. Det var obehagligt.